förstått att Mikael har gjort en film i morse. Väldigt stolt över att kunna berätta att vi också har beslutat att anställa Mikael som generaldirektör i regeringskansliet. Och han kommer ha en väldigt viktig uppgift i att samordna regeringens arbete mot arbetslivskriminalitet, som ju är ett viktigt område som vi ser blir allt viktigare. Och där hans erfarenheter kommer att verkligen kunna användas på ett jättebra sätt. Men här och nu så är det Maria som vi har fokus på. Och som sagt, det är en tuff roll. Det är en spännande och väldigt viktig roll. Och jag som arbetsmarknadsminister känner mig jättestolt. Jag är glad att du tackade ja till den här viktiga utmaningen. Och du ska veta att jag också, vi kommer såklart ha krav på myndigheten. Men att jag också som arbetsmarknadsminister, jag lovar, backa dig. Ja. Så en varm applåd för Maria så får du säga några ord. Stort tack. Det var lite nervös på presskonferensen, men det var inget mot att stiga ur bilen och komma in här. Men det känns så varmt och det känns så skönt. För när jag kom hit för 2 år sedan så hade jag ingen ambition eller tanke på att bli generaldirektör. Men det har liksom växt fram. För jag släpper inte det här. Alltså ni har liksom tagit mig med storm, den här myndigheten och alla fantastiska medarbetare. Så jag vill så mycket tillsammans med er. Så att när frågan kom så har jag tackat ja. Och jag är så glad för det, Eva. Tack så mycket för det fina förtroendet. Så är det. Men samtidigt har jag ju stor respekt och ödmjukhet för det här uppdraget. Det här är tufft, det vet vi alla. Men jag är övertygad om att vi tillsammans kan göra det bästa vi kan av den situation vi har. Och det viktiga uppdrag vi har. Vi är en stark, stor, viktig myndighet som ska ha ansvar för hela arbetsmarknadspolitiken när den verkställs. Det är helt duga det uppdraget. Och det är top notch tror jag att jobba på den här myndigheten framöver. Jag är övertygad om det. För nu, äntligen har du kommit fram i massmedia vilken viktig roll vi har och vad vi gör där ute. Och även om det har varit ett stålbar det här året så kanske det har varit lite av det för att få fram budskapet. Så det är jag väldigt stolt över på det sättet då. Jag har redan en bra dialog med politiken och departementet och det utgår jag och hoppas ifrån att vi kommer att ha. Jag och Eva har pratat om, vi har inte pratat så jättemycket för vi har inte hunnit för det har gått så snabbt. Men vi vill ha transparens här emellan. Det är vi tillsammans som ska sköta det här. Och vi som myndighet, vi har uppdrag att verkställa den politik som ni bestämmer. Och när jag tycker att det är någonting som inte riktigt är bra, då säger jag det till dig. Och då kan vi ha en transparent dialog kring det. Så att jag ser verkligen fram emot att få fortsätta den här resan med alla fina medarbetare. Jag kan väl säga att igår var det lite sorgligt för mig att krama om Mikael och önska honom varmt lycka till. För det är väldigt viktigt för mig. Jag har haft en väldigt bra relation med Mikael. Vi har inte alltid varit ense. Men det ska man väl inte vara på så hög nivå. Men vi har en professionell relation och också en vänskapsrelation som jag är väldigt tacksam över att ha fått. Jag har lärt mig väldigt mycket om Mikael. Och jag tror att han har lärt sig lite om mig också förhoppningsvis. Men jag önskar också Mikael varmt lycka till. Vi kommer ha en avtackning i ledningsgruppen med Mikael. Så att vi känner att vi riktigt får hålla om honom och sparka ut honom till någonting nytt spännande framöver. Så att med det så vill jag egentligen bara tacka för förtroendet återigen. Och höra lite om ni är med på resan, ni alla som är här. Ja! Bra! Kan vi inte utbrista ett fyrfaldigt leve för Maria? Leve hon! Hipp, hipp! Hurra! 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 Kör hårt nu Maria och hela myndigheten. Tack!